Nej, men det här är ju två stycken PR-genier. De vet ju hur det här slipstenen ska dras, och gör det mycket väl. De vet ju exakt hur de ska utnyttja media här just nu och gör det mycket effektivt. Vi vet ju inte särskilt mycket om politiken, Nej. det är ju det vi väntar på. fortfarande. Men där kommer de förmodligen att pytsa ut det en dramaturgisk ordning, som Jan och Manuel pratade själv om här. så här har de en plan. Det är ett intressant grepp att vara så tydlig med sin PR-strategi. Jo, det här är en PR-strategi. Vi, vi kommer att pytsa ut det här under dagarna och månaderna fram till valet. Ja, och Det där liksom är ju lite grann att säga den tysta delen högt. Att det är så här, normalt sett så säger man inte det, men alla vet att det funkar så. Och det gör ju att jag och andra politiska reportrar som gillar att ställa frågor och få svar på frågorna blir lite frustrerade och tycker att men herrejösses, ge oss ett rakt svar på vad de här tio punkterna är så har vi liksom någonting vi kan gå vidare på hur det här ska göras i praktiken. Men även väljarna, tänker jag. Finns det inte risk att väljare blir irriterade över att man inte riktigt vet vad som komma skall? Mm. Jo, och de har ju ett visst pedagogiskt problem också just nu. Att vad är det ni egentligen ska jobba för? Och nu har man liksom två punkter, ett omförhandlat Sveriges EU-medlemskap och asylrätten. Mm. Sen ska man ju säga också att inget av det sköts egentligen i EU-parlamentet, så att de kandiderar ju egentligen till fel församling. Att de borde egentligen kandidera till riksdagen men väljer ändå att driva det här som frågor för att de tror att det ger någon form av gensvar hos väljarna. På slutet av intervjun så pratar Jan Emanuel om att ah, men det är bara att titta på vad vi har pratat om tidigare. Vi har varit, liksom, sagt vad vi har velat tidigare. Sara Skyttedal har ju öppnat för legalisering av cannabis. Skulle det kunna vara en av de där blurrade... Jag hade haft det som misstanke. Det är också en svensk fråga men eftersom man inte har något problem att blanda ihop det i andra sammanhang så trodde jag att det skulle kunna dyka upp. Eh, Sara Skyttedal, fick du frågor på presskonferensen och förnekat? att nej, den kommer inte att dyka upp. Däremot sa hon att nu är jag ju fri att tycka det på ett annat sätt än när jag var med i med Kristdemokraterna. Men eh, man kan ju spekulera. Jan Emanuel under sin tid som riksdagsman drev ju många djurrättsfrågor. Jag kan tänka mig liksom att det kan dyka upp någon sån, för det finns ofta på EU-nivå. Men eh, ja, vi får väl se vad det dyker upp mer bakom de här maskade punkterna. Mm. Är det något annat, tycker du, igen, som, som sticker ut kring det här? Nej, men sen så är det här samarbetet mellan dem, det är lite intressant just att de säger “what you see is what you get” och två minuter tidigare så har Sara Skyttedal sagt att fast jag ändrade mig, jag röstade för saker som jag inte alls trodde på när jag var kristdemokrat och nu äh, behöver jag inte göra så längre. Så att, lite grann den här uh, underdog-dramaturgin och vill bygga upp att Sverige har fått en usel deal för att vi har skickat fel personer till Bryssel. Då måste man ju retuschera bort att Sara Skyttedal faktiskt har suttit där hela den gångna mandatperioden. Så nu sp tiden springer ifrån oss. Uh, Såklart, som Men eh, dessutom, de öppnar ju för att en swexit, man måste ha det som ett rejält trovärdigt hot för att kunna omförhandla. Det låter ganska dramatiskt. Ja, men å andra sidan kan man säga att det här är ju lite järnmusen som röt också, att de är ju inte i någon position att inleda någon förhandlingar. Men det är klart, det här kan vara ett första steg mot någonting och någonting som kan sätta press på politiker. Men jag tror inte att det här är den svexitvägen som kanske oroar EU-vännerna mest i Sverige just nu. Och det raka svaret var till slut att de inte heller ville se det swexit. Vi Nej. får se.